Okej. Är du redo, Samuel? You ready, man? Ja, nu kör vi, boys! Om du skulle vilja betta lite på roulette, gå in på csgopolygon.com. Jag lämnar länk i beskrivningen. Och glöm inte att klicka på free coins och uppge koden LUDSE, så får du lite gratis mynt att betta med. Tjena allesammans, välkommen tillbaka till en ny video. Och idag ska vi spela bäst av tre mot Sampe V2. Hallå där! Och vi ska börja med USB. Vi kör, jag tror det är först i 16, va? Och sen blir det AVP eller AK. Alltså, ska vi köra vinnaren eller förloraren får bestämma nästa? Vad säger du? Förloraren. Okej, ja, förloraren får bestämma nästa. Så det är bäst av tre. Och om ni vill se mer med en annan YouTuber får ni kommentera vilken. Och om ni vill se alltså med någon annan. Och Samus länk kommer finnas i beskrivningen för att prenumerera på honom om ni redan inte gör det. Men jag tycker vi kör igång alltså, eller vad säger du? Yes, nu kör vi. Aj. Vad är det, vad fan? Men va? Ja, vänta. Ja, det är bara vår. Oj, jag tänkte fel också. Okej, nu kör vi. Nu är vi live. Nu kör vi. Okej, nu kör vi. Tagga till nu. Ja. Ja, jag kommer ju få fan dick alltså. Nytt ljud på USP:en också, för att ni inte vet det. Och det kommer idag. Ah, jag måste reloada! Dör du inte? Nej. Laggar. Gör det. Nej, det är lugnt. Ja, bra. Haha! Nej! Alltså, det där är inte fair. Det där är inte fair. Skyll dig själv att du pushar. Fortfarande USP, ja. Ja. Svaja gubba, härlig start. Gamet. Ja. Svaja gubba, det är härligt. När vi startade och du bara shit, jag kommer förlora. Fan, ey vad hände? Nu kör vi. What the fuck? Vad gör du? Men CS bara stängdes ner. Fan. Va? CS bara la ner. Så fort du dödar mig, la det sägas ner. Okej, nu kör vi. Nu är vi live igen på riktigt, boys. Ja, det är Ludvigs dator kanske. Eller, sägas. Men det stängdes av igen! Jag lagg. Vad gör du? Men det stängdes av igen! Men vad? Vad är det för jävla dator du har, alltså? Ska vi börja med något annat då? Så vi tar USB-C så kanske vi slipper ta... Kanske vi slipper USB överhuvudtaget. Fan är det där för skit alltså. Ja, men jag har redan sagt det, men okej, boys, vi hoppar över till det här som USB fuckar ju sönder alltså. Du sköt inte ens den där gången. Nej, hur fan missar jag? Alltså, men jag tror inte jag sköt alltså, alls. Jag vet inte. Svaja. Kommer du där? Det är klart. Det är ju klart. Det är klart, klart. Ja, då har ett av dem. Okej, det hade du inte. Nej, 66. Ska jag betala bara Kev, eller? Ja, oh, det hade varit bra där alltså. Ja, boys. Kör vi. Ja, okej, vi kör. Man får bara köpa Kevin. Inget annat. Så här, så spring. Jag hade min. Fan. Den där var fin. Bullshit. Hur fan? Ah, det är så rätt! Hur fan siktar du? Jag duckade och ändå tog det med huvudet. Man är duktig med spelet. Håll käften! Nej, alltså nej! Sista skottet kvar typ också. Vad fan var det? Jag hörde det i steppa. Nej, det här, nu blir jag rädd alltså.
Vad fan kör du M4 för? Jag brukar köpa den. Vad fan, AK:n är bättre än så. Alltså, asså. Åh, herre. Åh, 13 HP. Hur var inte det där? Asså. Men, ha käften. Yes, yes. Alltså, jag är ju bättre rankad än MM. Ja, det är GH alltså. Man måste ju skriva i chatten också. GH. GH alltså. Du, för att vara DMG och jag är LM. Egentligen Supreme, så är det ju fan bra. Supreme, det är även kallat Supreme. Samer säger lite konstiga grejer som du vet. Som inte kanske alla i Sverige förstår. Åh, man är bara råd med Hall och Kev nu. Fast det spelar ingen roll. Impuls 1 på rätt. Va? Okej, det funkar. Det var det vanligt. Aj. Åka på Idalbana alltså. Du, nu ska du väl se att den som sitter vid korvkiosken. Let's do this and get back in time for chow. What? Jag såg inte ens din skalle alltså. hur kunde du skjuta mig i huvudet om du inte såg den? Nej, jag vet inte. Alltså det går så... Ja, jag har inte så här på aim egentligen. Nej, jag vet egentligen, det är egentligen nu sämst, jag vet hur du spelar mig. Jag var tur. Kände inte dålig. Ska jag bara. Jag tyckte, såg du inte mig? Nej. Kul att jag sprayade i ben och ett skott flög upp i huvudet på det. Jag träffade dig tre gånger. Tre hits. Let's go. Du får bra fight för det. Alltså, du, vi chokar ju fan nästan lika mycket alltså. Okej, kanske... Nej, jag hade ju nog typ tre bra runder alltså. Va? Jag hade typ tre bra runder där förut. Alltså, vad äcklig är det som pushar så jävla långt? Alltså, jag fattar inte att du kan pricka mig helt för jag duckar och ändå skjuter mig i huvudet. Alltså, det... Ja, men det är så här, jag har ett program som heter Aimbot. Jaha, okej, okay, då kommer du upp på YouTube så du vet. Ja, du tycker inte GGS när du lukten, eller? Nej, jag känner inte lukten. Så är jag, gubbar! Vad är din AK? Det är lite stekt. Nej, jag tycker det luktar pannkaka. Nej, jag gjorde fan sånt. Men hur? Sitter i båten alltså. Okej, förlåt. Fucking. Nej, jag tänker inte skriva någonting i chatten. Nej, okej, men vi rullar vidare då. Ja, alltså jag kommer fan torska på AV tror jag. Så du är bra, men du är jävel med AVP:n. Det är ju det. Jag kör fan USB alltså. Fast nej, eller det funkade ju inte så bra. Så vi blev ju nästan blivit tvungna att köra AVP alltså. Så pikar igen! Ja. Nej! Jag noskopade dig! Jag noskopade dig! Jag lovar! Hallå! Vad? Fuck it. Jag noskopade dig! Ja, jag ska visa dig en noscope nu, mannen. Alltså, var är du? Jag blir så jävla arg. Du kan ju... Men hur missar du? Oj, nu går det bra, boys. Nu går det bra. Jag behöver mer pengar. Paraknos. Jag vet vart du är. Hör käften, du vet inte alls det. Jag vet vart det är, du är ditt spån. Bakom den där väggen i mitten. Vad fan snackar du om? Alltså. Alltså vad fan är det för jävla skit alltså. Jag håller på att bajsa på honom. Man blir så fucking igen, man måste kolla överallt. Så är jag. Vad var du? Ja, inte bakom väggen i spån i alla fall. Jag stod det där ju. Ja, då måste du... Ja, där var det. Let's go, my brothers! Jag är skitnödig alltså. Får man ta en paus eller? Du kan inte gå bajsa. Du kan inte gå bajsa för fan. Du, jag skett på en mindre igår alltså. Du...
Ska du gå och bajsa mitt i videon? Men då kommer det vara två videos jag lägger upp på YouTube. Men du säger att du ska gå och bajsa. Alla kommer att se bajsa. Samen. Ska du skita på riktigt? Jag är asbajsnande, men vi kör klart. Nej, jag lägger det. Helvete. Men vad, hur missade jag? Nej. Alltså, jag är på 7 HP. Jag får inte lägga där. Där ska man secondary, bara plocka upp pistolen. Let's go. Ja, men hur är inte den hit? Du måste stå i spån och kampa. Ja, men... Ey, vad gör du? Det där det borde man få göra. Lägga på man fan döda. Det var du som sa att man inte fick ta secondary, sa man. Ja, då har man ju fan träffat egentligen. Okej, man får skjuta med pistol, okej? Okay? Om man lägger. Fuck you, okej. Okay. Alltså, vad dålig jag är. Så är jag. Egentligen, det är så svårt att pricka long range. Du dubbelzoomar väl inte? Nej, det är inte jag. Alltså, ibland gör jag. Det är ett skott gör det, alltså. No-scoopade du verkligen mig först då? Jag lovar, alltså jag svär. Tror jag skulle reakta så här. Läggen kom! Och så fick jag HS ändå. Jag spottade det där, alltså då hade det varit pinsamt. Vadå, om du hade fått mig? Jag vet. Jag vet. För jävla, banan aldrig spelat den här förut. Sampe! Du står och campar hela jävla... Alltid jag som ska springa fram. Ja, väl, låt mig springa fram då. Jag stod och kollade på det skitlänge där. Jag skulle bara dryga med dig. Det är så jävla skitande. Jag tror jag såg det fan. Det... Jag också! Jag såg det fan. Jag var inte säker på om du såg mig. Det var därför jag pikade igen. Står du där? För jag såg dig hoppa upp första gången. Du failade i första hoppet. Och då såg jag det. No-scoop är coming! Jag snarar! När jag skjuter ingen har det. No more talking, now we fight! This is it. Nej, alltså nej, hur missar jag? Nej, jag kommer dö. Där dubbelstupade du, eller hur? Ja, där hann jag. Nej, för där visste jag att jag hade tid. För du sköt, jag missade. Då visste jag att jag hade tid. Ja, man lär fan skriva GM alltså. Fair play. Ja, nu är det fan. Bara för du leder, men det är ju fan jämnt alltså. Helvete. Jag för dubbelzoomade jag för. Ser du mig? Då är du fan äcklig alltså. Jag ser inte. Det jaha, jag trodde du såg, men för då ska jag precis, då kan du lika gärna skjuta mig istället för att bara hålla på och skratta, jävla äckel alltså. Man blir fan livrädd ju, när du sitter och karvar. Jag vet, det var alls äckligt. Du bara sitter och fnissar typ, jag bara... Men vad? Åh, det där var fan lätt. Fan, lång tid och en runda på ett fett grej. Ja, det är så jävla långt ifrån också. Det tar ju så jävla tid att skjuta alltså. Ja, fel hela tiden. Alltså vi går liksom mot... Alltså jag är jättebajsnörd. Jag är så fast. Men går ju spricka snart alltså. Det hör jag fortfarande. Skjuta alltså. Och du har nog där alltså. Det är alltså. Det är så. Get back in time for chow. Alltså. Vad sa du? Du laggade. Nej, jag lägger det. Och HSen också. Det handlar inte om vem som bäst PvP på den här banan. Det handlar om vem som kommer gå rätt väg typ. Ja, det är fan sant alltså. Men ja. Det var den här mappen jag hittade.
där uppe, skickade ner på andra sidan och gick runt och jag såg inte det en enda gång. Självklart skickade upp på där uppe och gömma sig då. Oh, asså den här har jag fan, jag känner, jag har tagit 5 raka nu. Hallå? Nej! Nej, du tänker mig! Nej, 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 nej! Vänta, visste du att du lägger mig eller sa jag det? Det var då du förstod det. Såg. Jaha, bra. För tänk om jag hade varit så dum och sagt det. Det är det jag tänkte, men jag sa det. Så... men nu! Ah! Jag såg burst också. Jag försökte no scope, jag fick fucking panik alltså. Först drog jag upp kniven, jag skulle försöka kniva det först. Nej, det är fan inte, det här får jag fan inte torska. Kom igen nu för helvete. Ej, så att du lirar runt med min navel, ska inte tro det va? Jag vet vad det är. Håll käften alltså. Samuel! Nej! Jag trodde inte att du såg mig. Oh. Hur fan kollade du upp just där? Hur fan? Det där är ju engel. Vad fan heter det? Warlock? Va? Fusk. Ja, det är ju något sånt va. Något i den stilen i alla fall. Nej, jag missar, jag missar, jag missar. Nej, alltså nej, alltså. För jag såg ju hela dig. Och så bara glider du ner här. Fan nu, nej, nej, alltså nej. Jag får fan inte, jag vill ha en tredje alltså. Missa jag. Kul att du typ prefired exakt det jag stod. Haha, jag har fusk. Jag har gått ner på andra sidan. Fan vad viktigt, kom igen, sista för fan. Vi har i alla fall lika så overtime kommer det bli den saken är säker. Så tar du och siktar där, en skill hade du fått mig säkert. Jag vet, jag släppte precis, jag skulle hoppa upp mot mitten. Ja, det är fan trött, alltså, det är jämnt nu alltså, nu är det riktigt jämnt. Nu är det jämnt alltså, nu är det jämnt. Det är den, eller vad hade du sagt? Ja, det är den alltså. Tack. Jag visste vart du var. Tack för, tack för att du pikade den brorsan, det var snällt. Jag träffade dig. Ja, du träffade mig. Alltså. Åh, tack för att du pikade igen. Okej, okay, då kör vi. USP igen då. Eller ska vi säga att det blev lika istället? Eller vill du ha en sista? Nej, men vi har sådär, vi har sådär. Varför? Jag kanske, ska vi inte köra USP också? Även men lägg av! Eller vi kan göra det, men jag måste gå skita! Okej, okej. Men vi får jag säga så här då. Tack för att du tittade på videon, men Samuel måste gå på toa. Så vi kan inte köra mer. Men vill ni se mer, lämna like, checka Samuels kanal. Det kommer nog komma en snabb på din kanal också, förhoppningsvis. Ja, när vi lirar med dig liksom. Mm. Va? Det kommer komma video på min, eller vad sa du? Men vad sa du? Det kommer komma video på min kanal när vi lirar med dig. Ja, det lät så, exakt som att sa, vem vill lira med dig? Aha, ja. Men i alla fall, lämna en like om ni vill se mer. Kolla in Samuel, länk i beskrivningen. Men det var allt, vi hörs i nästa video. Hej då. Alltså, ingen annan jag spelar med sig, hej då. Hej då! Ja, men... Oh.